Jag tror killarna är sjukt nervösa. Skit i alla andra. Inte här för tävling. Du och jag kanske finns ett värde. Jag skulle inte säga att det var superbra. Men sen så har jag pluggat filosofins historia och filosofi kritisk analys och tänkande. Mm. Vilket båda för mig var lite av en besvikelse. Kevin är liksom lite sengångare. Han vandrar omkring i huset och ingen riktigt vet vad han gör. Och vad jobbar du med? Ja, det är lite oklart. Jag har också tänkt på vad fan jobbar jag med egentligen? Aldrig varit den som tvekat. Aldrig varit någon för lekar. Jag har jävligt roligt hela tiden. Alltså, ja. Jag drar mina skämt. Alltså, folk behöver inte ens prata med mig. De, så fort de ser mig så garvar de. Kommer aldrig vara den som spelar. Låt oss ta en dejt om du vill ha mera. Eller varför skulle du säga att du är här? För kärlekens skull. Jag är 31. Jag är redo att hitta en partner som jag vill dela resten av tiden på jorden med. Liksom.